sista, där vi på bana 1 så har David Brassell, Borlänge. Bana 2, Daniel Hillman, Arnes. Bana 3, Filip Antler, Falun. Bana 4, Gustav Sander, Falun. Bana 5, Oskar Alka, Borlänge. Bana 6, Tobias Westholm, Norrtälje. Och på bana 7, Jakob Leidefeld från Borlänge. Här 4 vänder David upp på 40-76. Och här är Sebastian Latarin på 41-1. Så bana 1 är nej, förlåt. Det stämmer inte. Det är bana 4 som vänder sig på 41-53. Östra Bolander. 3 var Sebastian Latarin efter 50 meter på 41-81. Mål här. Första mål är David Andreas på 1.25.48. Han ger sista framtiden på 4.62. Tvåan i mål är Oskar Bolander på 1.28.03. Han gör framtiden på 6.50. Och trean i mål är Sebastian